justo, no pie justo, et ecogun system, som ni ser her nu, har løsningen x er like med 5 og y er like med 8. Skal bare ta fram en penne. Vilket tal er a? Så har vi 4 multiplicerar med 5, alltså vår x. Vår y är 8 är lika med a. 20 minus 8 är 12. Så, då är vi klara med den. Så har vi 4x minus y är lika med 12. Nu ska vi titta. Frågan i B är ge exempel på en ekvation som passar in i ekvationssystemet. Vi kan rita den. Om ni kan göra det. 4x minus y är lika med 12. Så finns här punkt som är 5 och 8. Sätta. Jag måste först få fram 5 och 8 där. Den här punkten. 5 och 8, den punkten. Är vi intresserade av. Så alla. Så till exempel jag tar en. Ett linje här nu. En linje, förlåt. Från origo. Dit. Och sen letar jag efter. Funktionen på den. Så funkar det. Det går bra också här. Y är lika med 8. Det går bra också. Det går bra så här också. Det går bra så. Alla dessa. Går igenom den. Och bara leta efter. K och M värde på dem. Jätteenkelt att se. Det går bra också att det är negativ. Där. Det är negativ där. Så. Så. Ja. Kan göra så.